Tjabba tjena hallå! Jag tänkte göra en mukbang idag. Det blir inte med för att jag är inte hungrig överhuvudtaget. Men det blir en Q&A. Det finns ganska många frågor just nu, vilket jag förstår. För er kanske vissa saker har kommit som en chock. Det har det inte gjort för oss. Men det ska vi ge klarhet i. Eller jag först och sen kommer Andreas joina mig med lite frågor som handlar om mig och honom. Jag måste ha något att dricka bara. Gud vad stelt det här känns, det känns som att det var skitlänge sedan jag bara satt rakt upp och ner så här. Men det blir kul. Första frågan är, skulle du vilja ha ett riktigt jobb? Och jag vet liksom inte, eller jag fattar ju vad personen i frågan menar. Och det är ju att influencer inte är ett riktigt jobb såklart. Men jag tycker typ att det är det. Alltså så här, vare sig man jobbar på ICA eller om man jobbar som byggare eller jag vet inte, pilot. Eller influencer eller sociala medier så tjänar man ju pengar och det är väl det ett jobb går ut på. Så att ett riktigt jobb tycker jag ändå att jag har. Men om jag ska omformulera frågan lite och svara på den som jag tror att personen menar. Och det är väl typ om jag skulle vilja ha ett annat jobb. Och det är väl både ja och nej. Influencer har liksom aldrig riktigt varit en dröm för mig faktiskt. Jag har ju andra drömyrken, till exempel rättsläkare, lärare, ja det är väl det. Men jag är väldigt dålig på att plugga, så att jag har liksom aldrig tagit mig dit och kommer aldrig göra det. Och sen så faller jag liksom in på den här influencer-grejen. Jag tycker att det är skitkul. Så att än så länge har jag inga planer på att börja med något annat jobb. Jag har ju sagt väldigt mycket innan att jag saknar kollegor och liksom den här, vad heter det? Alltså typ grejen att så här, längta efter helger och ha lite mer rutiner och sånt. Men det har blivit bättre nu sen jag anställde Elin. Så nu har jag en kollega. Hon skriver mitt schema så jag har bättre rutiner. Och, men det känns bra. Sen är det någon som har frågat, vad gör du när du inte jobbar? Och jag vet inte riktigt vad jag ska svara på det här. För att nu har det varit höst och det har varit vinter. Och jag gör typ ingenting på höst och vintern. Alltså jag går verkligen i det och mår skit. Så att just nu så gör jag väl inte så mycket mer än att jobba. Det är typ det jag har ork och energi till. Är du med i årets säsong av Spökjakt? Ja, det är jag. Vi håller på att spela in säsong 4. Vi har 2 avsnitt kvar som vi ska spela in strax. Och det är så jävla kul. Alltså det är det roligaste med mitt jobb måste vara Spökjakt. Det är så jävla roligt. Och jag är så glad och så tacksam över att vara med. Och jag är så glad att det verkar som att ni tycker att det är kul att jag är med också. Alltså jag är livrädd, jag skiter ju ner mig och mår skit. Men samtidigt mår jag så jävla bra. För att det är så, jag har sagt det 100 gånger, men en skräckblandad förtjusning typ. Alltså man gillar det här att bli rädd, man gillar alltså typ vara ute på lite farligt vatten. För jag tror ju på det. Så att för mig blir det ju så. Det är skitkul. Så att ja, jag är med i säsong 4. Är du, Jocke och Jonna fortfarande lika tajta som i deras gamla YouTube-videos? Och ja, det skulle jag absolut säga. De är verkligen några av mina absolut, absolut närmaste vänner. Jag ser dem som familj. Sen så umgås vi inte på samma sätt idag som vi gjorde då. De har ju 100 miljoner saker att göra. Och de har 2 barn. Och jag bor i Stockholm, de bor i Norrköping. Alltså så här. Så att vi umgås inte lika intensivt som vi gjorde då. Men vi gör ju Spökjakt tillsammans. Och då får vi mycket tid ihop. Och sen så, alltså, även om det skulle gå en vecka eller 2 innan vi pratar, eller även ifall vi i vissa perioder pratar varje dag, så ser jag dem absolut som lika tajta. Om inte tajtare sen innan. För att vi har väl kanske typ, man får ju en djupare relation med folk ju längre man känner varandra. Har du kontakt, är vän med Gustav fortfarande? Alltså det är så sjukt att de här frågorna aldrig slutar komma. Men jag förstår också det var ju oss ni började följa. Idag har vi kontakt och idag är vi bra vänner också. Det senaste året har det verkligen gått alltså upp och ner som en berg-dalbana. Ena stunden är vi vänner och andra stunden så är vi blockerade. Eller han är blockerad. Det har varit väldigt upp och ner, men jag tror att det har varit typ en del av processen. Det har ju varit tufft för oss båda typ. Men nu känns det som att vi verkligen har landat i vart vi är och så. Och det känns som att, eller från min sida i alla fall, så vill vi båda ha varandra i våra liv. Så att den platsen vi är på nu är jättehärlig. Absolut vänner. Men frågar ni mig imorgon så kan det vara att så här, nej fy fan vilken idiot jag hatar honom. Så att ja, ta det med en nypa salt. Men idag är vi kompisar. Har Gustav ännu en del av kanalen? Han har ju inte en del av kanalen
Alltså han lägger ju inte upp någonting ju. Men han äger fortfarande hälften av bolaget. Nu ska jag dock köpa ut 40% från honom. Så att han kommer fortfarande äga 10%. Jag kommer inte köpa ut honom helt och hållet. Utan han kommer äga 10% och ha hand om ekonomin. Fakturering, siffror, löner och sånt. För att jag kan ingenting om det. Alltså han har alltid gjort det ju. Och jag har inget intresse i ekonomi och sånt där. Eller, det är kul med pengar. Men jag har liksom ingen intresse i fakturering och moms och sånt där. Och det har han. Han tycker det är skitkul. Så att han kommer fortfarande hålla den grejen. Och äga 10%. Och därmed tjäna pengar. För att han får ju 10% av alla intäkter. Så att så ser det ut. Men en del av kanalen skulle jag väl inte säga att han har. Han är inte intresserad av att lägga upp någonting heller. Vill du bo kvar i Stockholm? Ja. Ska jag bo i Sverige så känns det som att Stockholm är den staden jag vill bo i. Sen har jag alltid haft en dröm om att bo utomlands. I alla fall typ hälften av året. Men också skulle verkligen kunna göra det på heltid. Men så länge jag bor i Sverige och det ser ut som nu att jag ska göra så trivs jag väldigt, väldigt bra i Stockholm. Kommer du vilja vara singel nu, leta efter något nytt eller ta det som det kommer? En blandning av singel och ta det som det kommer skulle jag säga. Sist gång jag blev singel så sa jag ju, nu ska jag vara singel i 100 miljoner år, jag ska inte träffa någon. Och jag kände så, och jag känner så nu också. Men sen så kom Andreas och så blev vi ihop för att, ja, det kändes så jävla rätt liksom och vi hade det så bra ihop, så att det bara kom, det var ingenting jag letade efter eller någonting jag hade planerat. Så att jag ska väl inte säga att jag ska vara supersingel, det kommer aldrig hända. Men skulle jag få svara på frågan som jag tror och egentligen vill att det ska bli, så i alla fall det här året ut så kommer jag inte liksom fokusera på killar eller dejta eller alltså träffa någon, utan nu känner jag typ att så här, jag var ihop med Gustav, jag var ihop med Andreas, jag har verkligen lärt mig vad jag vill ha, vad jag inte vill ha, och kommer nog vara ganska svårt att träffa någon som liksom uppfyller alla mina krav, för jag har också lärt mig att man kan liksom inte ändra på någon, så att det kommer jag inte göra, så att killen måste vara exakt det jag letar efter, och jag tror att det kommer ta ett tag. Och det är ingenting jag är intresserad av nu att ha heller, utan jag vill bara fokusera på mig själv, mitt jobb, alltså jag vill verkligen hitta vad jag vill göra inom det här låtsasjobbet. Alltså så här, vilken väg vill jag gå, vad tycker jag är kul och sånt, och bara satsa på det och försöka fortsätta bygga företaget tillsammans med Elin. Så att det blir ett jag-år förhoppningsvis. Nu tänkte jag faktiskt att vi tar in Andreas på de 5 sista frågorna, för att det är frågor om mig och honom. Och med erfarenhet så ska man inte svara på frågor som handlar om någon annan när personen inte är med, för att då tror ni att det är bara någonting jag säger. Ska han borsta tänderna? Här har vi någon som ska ragga tjejer i alla fall. Ja, det tänkte jag ändå. I videon kommer jag. Jag fick en fråga om jag ville vara singel nu eller vara ihop med någon, och jag svarade nej, jag vill vara singel, och så hör man dig stå och borsta tänderna, bara nu ska jag in på Johannas YouTube-kanal och få rack. Ni hade blåbeskylt mellan alla jävla tänder. Okay. Ska jag sitta här? Nej. Hello everybody, it's the YouTube! Men vadå, får vi inte plats på den här? Jo, både. Jag tänker bara att den är lite... Den kan braka ihop liksom. Nej, vi har väl ute och spå. Vad sa du? Det där blir bra. Det här blir toppen. Välkommen. Tack. Stel. Okej, jag har lite frågor till dig och mig. Ja, från vem? Från mina följare på Instagram. Vilken följare? Det vet jag inte. Har ni gjort slut? Ska vi räkna ner eller vadå? Okej. 3, 2, 1, ja. Ja, åh gud, tyras hården. Ja, men det har vi gjort. Som sagt, tyvärr. Det blev ju en chock för jättemånga. Jättehemskt, jag vill inte. Ta mig tillbaka. Jag vill inte. Sluta på mig och se dum ut. Det är hennes val alltså. Vad taskig. Det är hennes fel. Vad dum du är nu. Det var så... Nej. Lura. Nej, men det var väl gemensamt. Ja. Tyvärr, men det var ju synd. Det var synd. Men det var också länge sedan. Jättelänge sedan. Ja. Jättelänge.
Vi är inte så ledsna längre. Eller alltså... Jo, jag är ledsen ja, i alla fall, men du kanske inte bryr dig. Sluta. Okej, nu. Vi är ju polare. Vi är ju liksom så här tajta. Det känns skitbra. Ja. Som sagt, jag fattar att det kommer som en chock för er. För alltså att vi typ precis har köpt huset, vi har renoverat, vi har... Alltså, så. Mm. Och sen bara helt plötsligt så gör vi slut. Men det var ju inte riktigt så. Nej, alltså det var inte renoveringen som tog koll på oss direkt. Nej, och inte alltså, det var ju huset slut heller. Innan, det var ju slut veckan innan vi flyttade in. Ja, alltså dagen innan vi skrev på de sista papperna för huset så gjorde vi slut. Mm. Och det var en vecka innan vi fick nycklarna till huset. Så att när vi flyttade in här så hade vi redan gjort slut. Men vi valde ändå att skriva på papperna. Och vi valde och bara njuta lite av huset. Ja, vi älskar huset. Ja. Så ja, vi bara gjorde det. Och sen alltså, alla möbler som är köpta har vi liksom, jag har köpt det ena, han har köpt det andra. Så det är ingenting vi har köpt gemensamt. För vi har ju vetat att vi inte ska bo här så länge. Och renoveringen liksom så här, det är inga konstigheter. Det där är bra när man säljer och sådär. Så att vi, ja. Det är någonting vi har varit medvetna om. Och det är inte huset som har gjort att vi har gjort slut. Utan det var klart innan. Ja, det var ju det. Gick det för fort fram för er bland annat. Och att det var därför ni gjorde slut. Och det var det ju inte då. Eller, det är klart att det har gått fort fram. Men det var ju inte anledningen till att det tog slut. Nej, alltså jag ville ju flytta in typ efter väl sett en månad. Ja. Och du bara, nej vi väntar ett år. Och så bara, när vi var klart sen, du vi köper ett hus. Jag bara, okej. Så det var inte som det blev. Det blev också det första huset vi kollade på. Köpte ja. Det. Ja, det är sjukt. Det är jävligt sjukt faktiskt. Men, nej, alltså det tog slut av den enkla anledningen att vi vill olika saker i framtiden. Mm. Visst hade vi varit 20 år. Så hade, eller 18 år så hade man liksom, ja men fan vi är ihop ett tag för att vi behöver inte tänka så mycket på framtiden. Men nu är man ju i den åldern som man behöver göra det. Och då kändes det väl typ lite onödigt att vara ihop när vi vet att det inte kommer funka längre fram. Ja. Och då avslutar vi det som vänner istället. Mm, så vart med det. Vill du tillägga något? Nej, du skötte det snyggt. Okej, då får du svara på nästa fråga då. Jaha. Eftersom att jag svarade på den här. Vad är nästa fråga? Kommer du och Andreas fortsätta jobba ihop? Ja. Utveckla eller? Det var det? Ja, ja nästa fråga. Ja men det är klart vi kommer. Vi är ju bästis här. Ja. Och därför kommer vi jobba. Nej men det är klart vi kommer jobba ihop. Det är inga konstigheter. Nej. Och jag är bra på det jag gör. Hon är bra på det hon gör. Så då gör vi det ihop. Det var kul. Kort sagt. Vi håller på med ett projekt nu faktiskt, som ni kommer få ta del av längre fram. Det kommer bli jävligt bra. Det kommer bli jättebra. Ja. Är du och Andreas väldigt olika? Oj, jag vill höra vad du tycker om det här. Jag vet vad jag tycker. Jag tror vi tycker olika. Va? Tror att vi tycker samma. Ja, samma svar? Jag tycker att vi är lika på många sätt, men jag tycker att vi är olika på många sätt också. Jag tycker vi är väldigt lika på väldigt många sätt. Ja, fast vi är olika på många sätt också. Ja, vissa sätt. Vilka då? Jag tycker att vi är skitlika. Ja, fast vi är olika på många sätt. På vilket sätt är vi olika? På många sätt. Nej. Jo, men vi är lika men på många sätt. Men säg vilka sätt vi är olika på. Vilka sätt är vi lika på? Ja, på alla sätt. Jag tycker vi båda är jävligt enkla människor. Mm. Vi är roliga. Ja. Vi tar livet med en klackspark. Ja, du är mer än jag. Du är absolut vi är soft, vi är chill, vi är... Ja men du är också mer än mig. Men vafan, jag vet inte vad jag ska säga. Det känns som att man ska säga något skitbra nu. Och nu lät det ju bara som att jag sa någonting typ. Men det, jag tycker vi är lika på många sätt. Ja, jag med. Men jag tycker vi är olika på många sätt också. Jag vet inte vad det kan vara som är olikt riktigt. Men det är vi säkert. Mm. Vad händer med huset? Vem ska bo där? Mm. Det här är ju alltså en fråga som har bombarderats. Alltså när vi gick ut med att det tog slut. Så var det ju väldigt många som var så här. Huset och fick panik över huset och vi har ju ingen panik över huset men det kändes som att alla andra fick panik. Det är väl vi som ska ha panik och inte dem. Ja och vi har inte det. Nej alltså det är så jävla lätt, det är ju bara att sälja skit. Det är ju inget barn, hade vi skaffat barn så hade vi ju liksom varit låsta med varandra. Men det här är ju bara att sälja. Mm. Så att vi tycker inte att det är en så stor grej. Och vi har ju som sagt bott här alltså, i snart 4 månader utan att vara tillsammans. Och det har gått bra. Tanken är väl att vi ska sälja huset. Jo. Vill du tillägga något? Mm. Ja, följ mig på Instagram och Tinder och allt. Så ses vi sen. Hej! Hej då hörni, vi ses i nästa video. Puss och kram! Puss, hej!